Här visar kändismannen upp relationen med Agneta Sjödin. Ett riktigt glädjebesked. Agneta Sjödin kan med stolthet titulera sig som en av Sveriges mest erfarna programledare. Hon har rattat några av landets mest populära program och visat att hon är en trygg famn att luta sig mot när det kommer till vägleda tv-tittarna. De senaste tre somrarna har hon hoppat in som programledare för Bingolotto. Uppdraget har hon gjort tillsammans med Kasper Jeinbrink, och de har kommit att bli en mycket uppskattad duo. Tack för en underbar sommar. Jag är så glad att ha fått göra detta ännu en sommar på Lisebergs camping på Askims strand, tillsammans med supersköna och goa Agneta Sjödin, skrev en lycklig Kasper Jeinbrink i fjol. Agnetas och Kaspers lycka. Agneta Sjödin var inte sen med att bemöta Kaspers fina ord. Så kul vi haft. Tack bästa Kasper för i sommar. Nu kommer duon med ett sant glädjebesked. I ett inlägg på Instagram bekräftar Kasper att det återigen blir han och Agneta som rattar Bingolotto i sommar. I sommar kör vi igen. Bingolotto sommarkväll, skriver Kasper och visar upp den fina vänskapsrelationen. Reagerar efter beskedet. Kasper Jeinbrink hälsar att förberedelserna inför Bingolottos sommarkväll är i full gång, och i kommentarsfältet jublar tittarna över glädjebeskedet att den älskade duon återvänder i rutan. Mina favoritprogramledare längtar efter detta program, spelar bara när ni är programledare, skriver en person. Underbart, ni är ju så grymma, tillsammans, skriver en annan. Åh vad underbart de ska göra sig på, skriver en tredje.